Tjenare, tjenare, det var Hampus här igen och nu kommer jag till er på Binding of Isaac. Och jag är på tredje leveln nere i basement, tror jag. Och vi kör igång. Ska vi se, oj! What is this? Varför är jag röd för? Vänta, jag tror jag har sett en sån här röd förut. De går inte döda. Oh shit. Ah. Gud. Måste vara försiktig när han dör sen. Okej. The fool. Oj, vad hände? Ah. Jag teleporterades tillbaks, okej. Då fattar jag. Ah, shop. Jag kan köpa den där, Tack. Men det är sådär kortvarigt hjärta så jag tror inte den räcker så långt. Så vi får skynda oss att möta de fina nu. Okej, vad är det här? Ja, det är sådana där skilda zombies igen. Dö! Varför dör han inte? Nej, det är de där som grävs upp eller byggs upp igen. Så okej, första död. Vad snabbt jag skjuter nu känner jag. Så. Nu är det bara du kvar, lilla vän. Okej, vad är det här? Larver. Det är alltid trevligt med lite larver. Utan huvud också. Kör hårt. Åh gud, nu är jag omringad där. Jag skulle aldrig gått in hit. Kom igen. Jag vill ut. Okej. Det är lugnt. Då kör vi in här igen. Även om jag inte vill det, men... Så! Då så. Vad är det här? Ja, nyckel. Det här rummet känner jag igen. Det tror jag varit i sånt här rum förut. Som ser exakt likadant ut, bokstavligen. Jag vet inte, jag tror det. Vad är det här? Nej, just det, det är sådana där igen. Som bara sköt diagonalt. Gud, vad jobbiga de är. Okej, nu är jag säker. Så. Tack. Kan vi gå in hit? Vad är det här? Roid Rage. What the fuck? Vad är det? Vad har han gjort med sig själv nu då? Är han inte mindre än vad han från början? Jag tycker det. Okej. The Bible. What? Okej. Ow. Jag vet inte vad den gör, men jag ska spara den till finerna. För man har aldrig någon aning. Tänk om jag bara slösar bort den så här, det hade varit synd. Så det säkraste är det nog att vänta tills jag är vid en fin. Typ nu till exempel. Oj, vad hände? Jag flyger! Jag har änglavingar! Hur kan jag flyga? Ah, dubbla flugor. Inte roliga. Kom igen. Och nu gör vi så här. Yeah! Fick du. Vi kör en till här. Nej, du får långt bort. För att kunna sprängas av dynamiten. Gud vad snabbt jag flyger. Kom igen då. Au, shit, det skulle jag inte gjort. Förlåt Isaac. Jag skadade dig. Det var inte meningen. Nu kör vi den här med. Yeah! Jag gillar bomber. Okej, nu är det ännu mer fiender. Okej, de här gillar jag inte. Kom igen då. De verkar inte riktigt ha aggro för mig, utan de bara flyger lite hejvilt. Varför dör de inte? Yeah!
Yeah! Gutt! Det hade jag inte väntat mig att de skulle vara där allihopa när den sprängdes. Kom igen. Flyg inte bara runt där. Så, okej. Okay. Pills here. Så bara kolla vad de gör. Bars of steel. Okej. Okay. Vad är det här? Just det. De skjuter bara lodrätt, så jag är säker om jag står bakom den här. Tror jag. Jag skitsamma. Här borde jag vara säker. Ja, det är jag. You can't get me here, bitches. Okej, okay, då kör vi. Åh, jag vill inte, jag vill inte. Då kör vi, kör. Okej, okay. Ah, skjut mig inte. Jag har inte gjort någonting förutom att jag skjutit lite på den, men... Åh, det här kommer inte gå. Jag känner det verkligen. Kan jag göra så här? Okej, okay, kör. Yeah! Jag gillar bomber. Okej, okay, okej. Okay. Fortfarande en kvar. Nu är inte tiden för att... För att... Åh! Ha för bråttom. Okej. Okay. Hej! Lade jag en bomb till mig själv? Hjälp! Så, tack. Men hur ska jag komma över? Okej. Okay. Okej. Okay. Det var bara bra att jag la en bomb där. Okej, okay, det är nu eller aldrig. Nej, vänta, jag har ett rum kvar ju. Här borta. Vad tror jag inte det är rummet för? Larver. Au. Hoppas de släpper något hjärta nu, snälla. Bara en peng. Okej. Okay. Ja, det gör ingenting. Vi fortsätter. Då kör vi bossen då. Lika bra. Stula. Just det, det var den där bollen igen. Okej. Okay. Om jag bara gör så här så borde det gå bra. Kom igen då. Yes. Okej. Okay. Just det var den som bara blev mindre och mindre. Okej. Okay. Den delade sig. Kom igen. Ah, här gäller det att ta det lugnt och försiktigt. Okej, okej. Det var en. Varför blev den larva av den? Shit! Åh, oh, gud, åh, oh, gud. Det var nära. Kom igen. Jag har inga bomber kvar. Jag har använt alla mina bomber. Åh, oh, gud, det är väl så nära. Nej. Ja, oh, så dör jag. Självklart så dör jag. Det var nästan väntat. I was killed by this thing in some cave. I leave all that I own to my cat guppy. Ja, jag hittade lite grejer i alla fall. Goodbye crew world. Ja, ja. Men jag vet inte om jag ska köra en till. Jag kan köra lite till, ska jag nog. För jag vill ändå... För grejen att jag har lite ont om tid just nu, men... Lite till kanske. Okej. Okay. Ah, men skämtar du med mig? Skämtar du med mig? Åh, oh, det där var ju helt onödigt då. Vad är det här? Det är ju påvens hatt. Men det var den ju. Ah, vi sa. Okej. Okay. Vad finns det här? Där har vi dig. Och här har vi ännu fler. Eller, nej, det är inte såna. Men de liknar. Så vad det finns i bajset. Ingenting. Okej. Okay. Ah, så. Okej, okay, okej. Okay. Kör. Okej. Okay. Har jag någon bomb? Nej, det har jag inte. Då får vi skita i den där. Okej. Okay. Där har jag varit. Och här kan jag gå. Och
här har vi er, mina trevliga vänner. Kom igen, ah, just det, man går ju på att öppna. Jag är lite trött. Där ska vi inte gå, för det, jag har ingen nyckel. Vad är det? Just det, det var Mr. Boom, ja. Vad den nu gjorde. Var inte det när jag... Ja, ah, just det. Det var onödigt av mig. Vänta, jag kan ta stund och bajset. Man vet aldrig om det finns någonting där. Nej, ingenting. Jo, där uppe. Yeah. Jag kan fortfarande inte gå där. Då tar vi bossen. Let's do this. Okej. Okay. Då kör vi. Larry Jr. Det är två stycken. Om jag minns rätt, ja, det är det. Det borde heta Larry Juniors, eftersom det är två stycken, men... Jag antar att de valde att inte döpa dem till det. Det är helt okej för mig. Okej. Gud. Jag ska nog inte stå i ett hörn. Det är nog inte den bästa idén. Han blir snabbare med. Ah, kom igen. Varför dör han inte? Vad seg han var nu då? Kände jag. Kom igen då. Åh gud. Det var värst. Dör du inte, min lilla vän. Alltså gud vad seg han var nu. Verkligen. Riktigt seg. Så, tack äntligen. Så är det bara lite kvar på dig där. Åh gud. Åh, kom igen. Jag trodde jag hade den in i ringen, men det hade jag inte. Oj, så. Kom igen. Okej. Okay. Så. Nu så. Nu går det här. Oj. Ah. Help me. Kom igen. Ah, shit. Ah, så. Tack så mycket. Oj. Kom igen. Sådär. Tack så mycket. Rotten meat. Okej. Ja, jag kör vidare då. Men jag får avsluta den här delen. Så syns vi nästa gång. Hej då. Ska bara se vad. Okej. Hej då. I guess. Nej. Vi kör lite till. Jag känner att jag vill köra lite till i alla fall. Vart ska jag nu? Hit. Okej. Hej grabbar. Ni är så goda vänner. De är väldigt långsamma de här. Han var lite snabbare. Kom igen då. Så. Fick en sån. Gud vad segt han rör på sig när Isak. Okej. Vad är det för farfarlägarna? Gud vad segt det. Åh, in hit. Vad har vi här då? Spindlar. Åh gud. De var inte roliga när de var så här många. Kom igen. Åh, oh, shit. Hoppa inte på mig. Hjälp. Okej. Okay. Nu är det bara du kvar. Åh. Oh. Du och jag, Emil. Som Alfred brukade säga. Han fortfarande levde. Eller, jag vet inte om han lever nu då. Jag vet inte. Skitsamma. Shit. Hoppa inte på mig nu. Så.
Där har vi dig. Shit, så. Och där har vi dig. Så. Jag tar sönder den där stenen. Det är lite annorlunda färger än den här stenen, känner jag. Ja. Mycket pengar. Okej. Då kör vi hit. Vad har vi här då? Ja, hjärta. Det är ganska mycket liv nu. Så bossen borde vara en enkel match. Men jag vill ändå se vad det är här borta. Jag vet aldrig vad det finns i de här små orden, men... Okej, kom igen. What? Ett spöke! Hjälp! Ett spöke! Oh shit! Ah, hjälp! Men gud, lägg av med det då på mig. Han dör ju utav sina egna bomber, så varför lägger han inte sina bomber? Eller det kanske han inte gör. Kanske bara som ser fel. Oh shit! Ah, hjälp! Men gud vad du var seg! Ah! Nu är det bara lite kvar. Ah, shit! Nu dog jag lite där. Okej. Okay. Vad är det där? Two of cubs. Clubs. Okej. Okay. Skitsamma. Jaha, det var spindeln att det var därför jag gick så långsamt förut. Det förstår jag inte förrän nu. Vad har vi här då? Det var du med en bomb igen. Oj, shit. Och just det, det var du som inte ville bli slagen. För att du har massa flugor inne i dig. Någonting. En bomb hade du. Det är nästan samma sak, men... Oj, vad hände här? Shit. Hjälp! Die fire! Oh! Kunde eller skjuta! Det var något nytt. Nigga war. What? Titta på ögonen! Åh ah. Oh, gud! Ah, that made my day, bro. Åh oh, gud, han ser så kul. Ska det vara så? Det känns som att det är lite glitchigt gjort ändå. Men det är väl nog meningen då. Nej, vad gjorde jag? Nu slösar jag bort min sista sån här. Tack för det, Hampus. Oj, inte ni. Åh, gud. Gud, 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 gud. Kom igen, kom igen, kom igen. Smäll, smäll. Nej! Åh, gud. Två bomber. Och en nyckel. Perfekt. Men var det någonting där eller? Jag var så dum. Okej, okay, shop. Ja, jag kan bara köpa en sak. Så jag gör det. Lite hjärt än. Okej, okay, men nu får jag avsluta den här delen. Så tack för att du tittade och hejdå.